till en ny video. Jag tänker att jag ska inte göra något långt intro, utan jag tänker att vi ska köra igång på en gång. Jag har pratat om att jag ska göra den här videon så länge. Nej, alltså jag skulle egentligen gjort den här videon i april. Det blev inte av. Ja, nej men jag har bara dragit ut på det och jag ber verkligen om ursäkt för det. Men det vi ska prata om idag, det är Indie Beauty. Therese Lindgrens märke. Och grejen var så här att jag spelade in en video när jag testöppnade alla produkter. Jag gjorde så här first impression, typ vad jag tyckte om dem och sånt där. Men var är den videon? Nej, det vet jag inte. Men jag tänker att vi kör på ändå och kör igång på en gång och pratar om produkterna. Okej, jag tänker att vi ska börja med att prata om rengöringsmossen. Det här är alltså en cleansing mousse för alla hudtyper. Och ja, ni ser, jag har använt ganska mycket av den här. Jag använder den både morgon och kväll när jag använder den. Jag använder dock inte den längre, för att jag köpte andra rengöringar som jag ville testa. Och då blev det bara att jag slutade använda den. Men det är absolut inget fel på den. Den tog bort allt smink, den redogjorde ansiktet bra. Och ja, men jag tycker om den. Men jag tror inte att jag kommer köpa om den. För jag har hittat två rengöringar nu som jag tycker väldigt, väldigt mycket om. Men det är absolut inget dåligt med den, om jag, alltså om jag säger vad jag tycker. Utan jag tycker att den är absolut godkänd. Näst ut så har vi en toner. Det här är Refreshing Water Lily Facial Toner. Och som ni ser så har jag använt den här rätt mycket också. Jag tycker om den här så mycket. Den är, alltså den återfuktar så, oj, så himla bra verkligen. Och någonting som jag har tänkt på, det är att det är så olika vad folk tycker om doften på Indie Beauty. Jag har sett jättemånga videor där folk tycker att det doftar för mycket parfym. Det tycker inte jag, utan jag tycker att det doftar, ja, vanligt eller vad man ska säga. Nej men jag tycker inte det är någon farlig doft. Alltså det är inte mer än vad det är i någon annan produkt jag har typ. Så den här tycker jag jättemycket om. Den är faktiskt en av mina favorittoners som jag har använt. Den här kommer jag absolut att köpa om när jag behöver göra det. Men just nu så har jag den här och jag har en annan toner som jag använder. Så att den här tycker jag väldigt mycket om. Näst ut så har vi Indie Beauty Moisturizing Elixir Serum. Och jag tror ingen har missat hur mycket jag älskar det här serumet. Nej men snälla, det är så bra. Alltså det här är på riktigt det bästa serumet jag har använt. Det är skitbra om man säger så. Det räddade min torra vinterhud. Som sagt, jag har ganska normal hud. Jag har normal hy. Men så fort det blir lite kallare ute så går min hud in i och blir torr. Väldigt, väldigt yttorr. Speciellt runt munnen. Den här räddade allting. Det här är min andra flaska och jag kommer 100% aldrig sluta använda den. Har dock inte använt den så mycket nu det senaste när jag inte har varit lika torr. Men det här kommer nog vara min sån här räddar min vinterhy. För att den här är skitbra. Sen har vi Moisturizing Facial Oil. Den här har jag också pratat väldigt mycket om i mina videor. Och jag älskar den. Den är så bra. Det här är min, jo men jag skulle säga att det här är nog min favoritolja hittills. Den är så bra och den är så skön att ta på huden. Den bara smälter in. Den här använder jag jättemycket under smink, som sagt, när jag är lite torrare. Så använder jag den här under och alltså håller mig återfuktad hela dagen. Det blir inte fnasigt i munnen eller någonting. Älskar den. Den är så bra. Okej. Jag tog inte någon speciell ordning här, utan jag bara kör på produkt för produkt. Och då kan vi ju ta Clear Skin Mud Boosting Facial Mask. Det här är alltså en mud mask. Och ja, den här har också använts en del. Jo men den tycker jag är helt okej.
den gör vad den ska, men alltså den torkar ut min, eller den torkar, alltså den torkar väldigt så huden så att det känns som att all min fukt i huden bara åker ut. Så att kommer absolut använda upp den, men jag tror inte att det är någon produkt som jag skulle köpa igen. Jag säger nog för att jag inte riktigt gillar mud masks överlag. Det kan ju också vara det, för att jag är inte den, inte något stort fan av mud masks. Mud masks, vilket svårt ord, överlag. Så att det kan ju faktiskt vara därför. Näst ut så har vi The Moisturizing Balm Facial Mask. Det här är alltså en återfuktande ansiktsmask som jag har sovit med en hel del. Alltså den här är snart slut, för jag har använt den typ hela vintern. Och jag, nej men jag älskar också den här. Alltså den är så bra. Den räddade också min torra hud. Och jag, även om jag inte är lika torr nu, eftersom det inte är lika kallt ute, så tycker jag fortfarande om den här så mycket. Och det är absolut en mask som jag kommer köpa om. Jag sov som sagt med den, för att jag känner inte att en moisturizing mask gör någon nytta om man sen tvättar av den igen. Så att därför har jag sovit med den här. Älskar den. Älskar, älskar, älskar den. Sen har vi antioxidant hydrating facial mist. Och den här ser ni också att jag har använt flitigt. Och det är för att jag tycker att den här är så trevlig. Ja, som sagt, jag använder den här lite när jag känner att jag behöver. Och den här har jag använt en hel del över make-up, smink, kanske man säger, faktiskt. För att återfukta huden så att inte man ska se torr ut helt enkelt. Tycker den funkar jättebra. Ja, den hade jag absolut kunnat tänka mig att köpa om. Sen kommer vi till dag- och nattkräm. Det här är dagkräm, det här är nattkräm. De här två har jag, alltså jag är lite så här, just nu använder jag inte typ de här. Och jag använder inte, ja men jag använder inte allt varje dag. Men det var ett tag som jag gjorde det, för att jag ville liksom få en ärlig åsikt om vad jag tycker om det. Så att jag använde ändå allt detta typ varje dag i, ja men 2 månader. Två, tre månader. Alltså typ detta, för att jag skulle få liksom en ärlig bild av vad jag tycker om det. Så att den här facial, eller dagkrämen heter det, och nattkrämen, jag tycker om de här jättemycket. Ska jag vara helt ärlig, så jag tycker att de här är bättre än min Bioline-kräm som jag köpte för 700 kronor tror jag. De här kostar 200 kronor styck tror jag. Och jag tycker att de här funkar bättre. Jag försöker alltid tänka vad som, eftersom att det ska vara moisturizing, så försöker jag tänka om jag har en annan produkt som också är moisturizing och vilken som är bäst. Förstår ni vad jag menar? Till exempel min Bioline-kräm. Jag blev fortfarande torr i min mun när jag använde den. Men av de här två, jättebra. Absolut. Som sagt, jag använder inte de här två just nu. Mm-hmm. Men jag kommer absolut att börja använda dem sen någon gång igen. När jag känner att jag vet, när man blir på humör för det igen. Superbra. Och som sagt, jag har absolut inget problem med doften. Som sagt, det är ju jättemånga som har haft det. Men jag tror kanske det bara handlar om vad man är van vid. Eller vad man, alltså hur känslig man är. Jag har absolut inga problem med den här doften. Tycker det doftar väldigt, väldigt fräscht. Okej, och sist ut så har vi en ögonkräm. Den här har jag använt, jo men den har också använt väldigt mycket. Jag tycker den gör det den ska. Men jag tror inte att jag hade köpt om den här faktiskt. För jag tycker om min andra ifrån Lumene väldigt mycket. Så att det är absolut inget fel på den här. Men jag tror inte att det var någonting jag hade köpt om. Okej, så jag säger som så här, summan av kardemumman så gillar jag ju typ 80% av alla produkter som jag har köpt. Och jag tycker att det är ett, nej men alltså, great, great job, Therese Lindgren. Så himla trevliga produkter verkligen. Och ja,
Det var allt för den här videon. Det var inte mycket mer än så. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så blir jag så himla glad. Glöm inte att gilla videon om ni tycker den var bra. Så får ni ha det jättebra. Så ses vi i nästa video. Hej då!